Vilket tal ska man subtrahera från 27 sextondelar för att differensen ska bli 1? Jag kan ju sätta upp det här. Jag har 27 stycken sextondelar. Sedan ska jag ta bort ett antal sextondelar. Och resultatet här, det ska bli 1. Eller om man så vill 16 stycken sextondelar. Om jag har 27 stycken sextondelar, hur många sextondelar ska jag då ta bort för att resultatet ska bli 16 stycken sextondelar? Ja, jag måste ta bort 11 stycken. Så svar. Man ska subtrahera med 11 sextondelar.